Men nu ska vi tala om Olle Ljungström som igår avled 54 år gammal. En intellektuell konstnär kan man säga, med känsla för tidsenliga texter och säregna popmelodier. Men också en människa som genom delar av sitt liv brottades med både missbruk och ohälsa. Enkla skulden och så skam. Jag tror det finns människor som inte tycker att jag sjunger tillräckligt skolat, spelar inte tillräckligt bra gitarr och skriver inte jag har inte tillräckligt många ackord med mina låtar. Men samtidigt, jag vet ju att jag sjunger tillräckligt rent för att platsa. Jag tänker på hur jag ska orka rent fysiskt, för att jag har varit lite skraltig och lägga på sjukhus och sådär. Och då blir man blir ju lite muskelförtvinad. Så att jag borde ju nu så fort som möjligt försöka bygga upp en lite bättre. För jag har en ganska vettig, rimlig grundfysik. Mm. Och den borde jag kunna bara genom raska morgonpromenader närma mig ungefär. Olle Ljungström, en person älskad av många. Välkommen hit, Fredrik Strage. Han var en person som nästan aldrig, ingen som tyckte illa om honom. Det var ganska många som tyckte att han sjöng illa. Han fick den här Håkan Hellström-kritiken ganska tidigt, att jag tror många män som väljer att sjunga med lite ljusa, svajiga, nerviga stämmor får den kritiken. Att folk vill att män ska låta som Ulf Lundell, och det gjorde verkligen inte Olle Ljungström. Han var lite av antitesen till den typen av rockstjärna. Mm. Jag tycker jag är alltid fascinerad av det, att å ena sidan hade han den här ganska dekadenta imagen. Å andra sidan så han försökte aldrig vara tuff och destruktiv, utan han hade något väldigt mjukt över sig, något väldigt vänligt. Och något ofta väldigt, väldigt humoristiskt, fast på ett ganska svart och cyniskt sätt. Jag menar, som han sa precis här i klippet, jag har en rimlig grundfysik. Mm. Ja, god humor också. Men Olle Ljungström var ju en artist som slog igenom smalt, kreddigt. Och sen så, bara 2012 så var han med Så mycket bättre och nådde liksom en väldigt bred publik. Var det väntat, tycker du? Det var det nog. Han fick ju något slags publikt genombrott även på 90-talet när han solo debuterade. Då fick han, det var väldigt många människor som aldrig hade hört Reeperbahn som hävdade att de hade gjort det. De hade varit med från starten. Men Reeperbahn som han var med i början av 80-talet var inte ett speciellt omskrivet stort band. Jag själv som var väldigt ung då, jag hade ganska diffus bild av dem. Däremot så såg jag ju Olle Ljungström i filmen G. Där han spelar sångaren i någon sorts halvfascistiskt syntrockband som heter Nürnberg 47. Och han gjorde ett väldigt starkt intryck på mig i den filmen. Det finns en scen där han sitter backstage med bara överkropp i en gungstol och ser svettig ut och sjunger Venus in Furs av Velvet Underground medan någon tjej slickar hans ridstövlar. Och den här scenen är då gjord av Staffan Hildebrand för att avskräcka ungdomar från den dåliga rocken. Och på mig hade det verkligen motsatt effekt. Den scenen är ikonisk. Om vi backar då tillbaka, vad hade Reeperbahn för betydelse för musiklivet i Sverige just då? De var ett postpunkband som gjorde att musiken blev lite mer komplicerad, lite mer poetisk. Även om Olle Ljungström avskydde just att kallas poet. Så de gjorde att musiken kom upp på en ny nivå i Sverige. Rocken blev lite mer vuxen. Vi lyssnar. Min uppfattning om romantik, det kostar och tar för mycket tid. Inte är min tillvaro mörk, jag har mitt sexliv på burk. Jag är min egen lyckasträng och sen ensam i min säng. Jag är min egen lyckasträng och sen ensam i min peep show. Sjukt bra låt. Väldigt. Han tog en paus efter Reeperbahn och lämnade musiken ett tag. Och då jobbade han på reklambyrå som copywriter under några år. Han sa senare att arbeta som copywriter hjälpte honom att koka ner texterna till essensen. Att skala bort allt onödigt. Och han blev en
mycket, mycket bättre textförfattare som soloartist. Mm. Du har ju också valt ut några låtar ur hans soloproduktion också. Vilka då? Alltså, en av mina favoriter har alltid varit Jag spelar vanlig. Som någonstans väl handlar om att försöka vara vanlig. Det är väl en av hans tydligaste låtar. För annars är ofta charmen med Olle Ljungström varit att texterna känns väldigt pricksäkra. Och ändå är det svårt att avgöra vad det egentligen är han har prickat in. Ja, vi hör den. Hur självbiografisk är han liksom generellt i sina texter? Den här låten tror jag är relativt självbiografisk. För det handlar om att försöka anpassa sig och försöka bli en del av Sverige. Och han var inte så bra på det. Det var därför vi älskade honom. Men vi har en tendens i Sverige att tillbe väldigt vanliga killar som musiker. Våra största rockstjärnor, det är liksom Thomas Ledin, Per Gessle, Håkan Hellström och Avicii. Det är killar som har ungefär samma karisma som Kalle på Kalles kaviartuben. Och vi älskar det. Medan någon som Olle Ljungström kanske är lite konstig. Mm. Fast han var välsignad med den här nästan jobbiga skönheten. Jag läste en historia någon gång om att han var så vacker när han gick i skolan att en av hans lärare inledde en relation med honom. Ja. Att han var så oemotståndlig, en sån otrolig dandy. Och varenda kvinnlig journalist som intervjuade honom blev förtjust, om man väljer det ordet. Ganska många manliga också. Manliga också, ja. Hur ska man se på hans... Var det väntat för dig att han skulle gå bort för tidigt, så att säga? Jag såg att den här flashback-tråden Olle Ljungström sjunger på sista versen startades redan för 11 år sedan. Så jag antar att det inte var så överraskande, men jag trodde att han var i okej form. Jag hade ingen aning om att han var så pass sjuk i den här leversjukdomen. Mm. Och sen är det också att när han gjorde intervjuer var han alltid så rolig. Han var så himla kul. Och det är kanske det jag delvis kommer att sakna honom mest som. Så här, citatmaskin. När jag intervjuade honom en gång så berättade han om att han skulle lösa ut en check på postkontoret i skånska Skillinge. Han hade fått 17 000 av skivbolaget. Han går in med den här checken och damen i kassan vägrar att lösa ut dem för att det står Olle på checken och Olof på hans lägg. Och då sa han i alla fall till mig att på posten där, det var jättevarmt. Det var varmt som fan och bakom mig i kön stod 12 pensionärer och frustade som uttorkade sjölejon. Så fort jag ser ett sjölejon så tänker jag på Olle Ljungström, för det var en sån fantastisk formulering. Tack Fredrik Stage. Det var en sorglig nyhet och det är många som vill minnas och hylla Olle Ljungström. Det kan ni göra bland annat på vår Facebook-sida om ni vill. Men man kan ju självklart också lyssna till hans musik. Våra händer i nötta av familjens sil, av de som la grunden för att vi finns till. Cirkeln ska slutas, det har jag kvar. Vi ska enas i jorden, jag och min far. Cirkeln ska slutas, det har jag kvar. Vi ska enas i jorden, jag och min far. Vi ska enas i jorden, jag och min far.